låter Roger börja med att summera matchen. Det fortsätter vara jämnt mellan de här två lagen. Idag har Leksand studsarna med sig. Vi hade dem kanske senast. Så att, det är så det ser ut. Jag tycker att vi spelmässigt tar steg. Jag tycker att vi skapar mer och mer på Leksand. Så att det är inte alltid hockeylogiskt. Så är det. Sen slarvar vi lite grann och vi blir hårt straffade på det. Sen är det väl något mål vi har svårt att göra någonting åt. Alltså där, så att det är som det är och det har hänt nu. Men vi var redo när vi klev in i den här serien och spela 7. Nu får vi spela 7 och det är en fantastisk atmosfär på de här matcherna. Så att den här serien kanske förtjänar att gå till 7 matcher. Kjellie? Ja, om jag fortsätter eller fyller i det här, Roger avslutar med förtjänar att gå till 7 matcher. Det skriver vi under på absolut med den atmosfär som är både här i Tegera och nere i Skandinavien. Så det är för jäkla kul faktiskt, och det är ynnest att få vara med om det här. De har inte varit med om på jättelänge, i alla fall inte jag. Du kanske bara blir trött på det här, men inte jag. Blir aldrig trött på Game 7. Ja, det är bra. Kommer du känna när du ska sova imorgon? Jag tänkte mer på atmosfären. Men vi inledde ju, Frölunda var ju mycket vassare än oss i inledningen. Jag vet inte om vi var nervösa eller vad det var. Och det där tidiga ledningsmålet som de gör var ju inte till gagn för oss just utifrån det. Men efter kvitteringspucken så tycker vi studsar upp bra och kan spela ett spel mer som vi ville göra själva också. Så att lite shake i inledning skulle jag vilja säga, men bra fortsättning sen då. Faktum är att vi pratar om de matcherna vi har gjort bäst här hemma i Tegera, då har vi varit risiga. Knappt så har vi fått ihop 6-7 skott i de första perioderna, med vissa några få undantag naturligtvis. Så att det kanske var ett bra tecken att vi inledde riset då. Så du kan ju förbereda på det till på onsdag. Vi kommer börja dåligt. Men vi spelar i Skandinavien då? Ja, men det är vi som bäst när vi är dåliga i början. Ni kör samma där? Ja, det är en form av taktik att lura in sin motståndare i falsk säkerhet. Så gå inte på det nu. Jävlar vad smart. Mm. Där är vi. Frågor? Roger, era stjärnor levererar ju inte särskilt bra. Och ni fick inte betalt för det spelövertag ni hade. Ni hade ju jättechanser att avgöra. När Leksand var risiga, som kände sig. Tycker du? Om dem? Stjärnor? Tycker jag alla mina Roma, spelare är stjärnor. Strömvall, Friberg. Det är en målvakt, det är en stjärna i Leksands mål också som ville ta revansch från förra matchen. Så att jag singlar aldrig ut mina spelare. Jag tycker de gör det jag förväntar mig att de ska göra. De jobbar stenhårt för sina lagkompisar och hjälper varandra. Och ser till att göra kompisarna bättre. Så att nästa match vet vi inte hur det ser ut. Då kanske de har studsarna med sig. Så att jag kommer aldrig att liksom jaga spelarna som inte har millimetrarna med sig. Är någonting de vill så här att göra mål. Du kastar om i kedjan och sänder upp Edström i första kedjan. Vad tänker ni kring det? Nej, men jag ville testa lite grann. Vi har ju spelat så tidigare under säsongen och haft en ganska dynamisk coaching. Så att ville prova lite grann och se vad det kunde ge. Vad säger man till Lasse Johansson efter en sån här match? Han har ju varit briljant under hela sitt spel. Men nu trillade puckarna in bakom honom. Vad säger man till tränare till honom? Och se till att han äter mat, se till att han sover och så sen Lasse är så pass rutinerad så att är det någon jag vet vad jag har så är det honom. Jag behöver nog inte säga något till honom. Era skenor idag, Kjellie, var inte bra. Langen ser svårt när man tar en skott rakt framifrån. Då är det kanske inte så konstigt att han inte lossnar. Vad hade vi mer då? Marek redan efter att byta. Ja, han hade ju några wipe. Målvakten också. Ja, var det en skena? Ja. Var det inte det? Han tappade skena. Filip tappade skena. Ja, det är ett jävla fult knep de håller på med Frölunda. Jag vet att de har gjort det där förut också, så att vi får ha koll på det. Skenskandal. Ja. Är det Levén som är ansvarig för det? Nej, det är väl båda materialerna. Ja. Levén, det är lätt så jag tänkte, vem fan är det? Men jag fattar efter att man säger Levén hela tiden, så säger Levén. Ett av er två lag kommer ju få möta Skellefteå. Hur tror du de känner nu när ni går till Game 7? Och de vilar och grejer? Jag kan svara för våran del så tror jag att de skiter fullständigt i det. De bygger sitt, förbereder sig. För är det fördel eller nackdel att spela rakt in? Finns det några fördelar med att ni har spelat Game 7? Det där är en sån här fråga som det inte finns ett korrekt svar på skulle jag vilja säga. För det vet ju först när resultatet har kommit. Så det är ju bara en gissning. Vad säger du? Nej, vi har en match kvar att spela. Jag kommer inte börja spekulera i någonting som händer efter det.
Så är det. Kjell, Alsing sa till TV4 att ni hade haft ett snack inför den andra perioden som låg bakom att ni ryckte upp er då. Vad sa ni till varandra där inne i omklädningsrummet? Ja, det får du fråga Olle om. Tänkte ni kunna avslöja någonting om vad ni pratade om och vad du tryckte på? Jag var inte den som höll i det snacket. Det gjorde de själva i så fall. Så det har inte någon om. Hrivik sitter kvar i baset i andra. Mm. Kommer inte ut i tredje. Ja, lite problem med orken. Orken? Mm. Är han med på onsdag? Det får du fråga Emilia. Kalle Östman, hur ser du på den avstängningen? Finns det någonting ni kan göra? Han missar... Nej, vad ska vi göra? Det är ett lotteri det där jämt. Jag tog domare och kontrollant som var här inne och tittade in idag och frågade om allt var lugnt. Ja, förutom att ni skämmer ut det, men det är Sebastian Dyk i Södertälje körde ju på en domare bakom mål. Och, vilket inte heller var något ont uppsåt. Han fick ingen avstängning. Och Kalle åker på 3 matcher och inte heller har ett uppsåt. Utan Kalle flyttar på sig för att när sen hoppar in ett flygande byte. Då tar Kalle en annan väg och då krockar med domaren. Om man då får 3 matcher, det är ganska genant faktiskt. Svensk hockey förfall kan man säga. Vad fick du för svar på det när du framförde dina åsikter? Nej, det får du ta med Tjomme, det sköter inte jag. Fler frågor? Då tackar vi för det.